Köpenhamns zoo har väl haft det lite halvjobbigt på sistone kan man säga. Man har hamnat i ordentligt blåsväder efter att djurparkspersonalen igår avslutade 1,5-åriga giraffen Marius liv. Detta inför en stor mängd barn och andra nyfikna innan man matade lejonen med Marius. Och vi varnar för bilderna som är rätt obehagliga även om vi har valt bort de allra värsta. Vi har Jonas Wahlström på plats för att berätta om de bilderna vi tittar på, det som skedde från början. Varför väljer man att göra så här, Jonas? Därför att det var en giraff för mycket. Så enkelt är det. Och den var ju naturligtvis frisk. Men det är ju så, man backar bandet lite grann. Så de arter som djurparkerna måste rädda, det är väldigt många arter. Och det är absolut nödvändigt att göra det. Ta noshörningar som det värsta exemplet. För 3 år sedan så tjuvsköt 6 noshörningar i Sydafrika, vad man vet. Förra året var det 1,000. Från 6 till 1,000 är Afrikas mest kontrollerande land när det gäller viltvård. Och det vill säga djurparkerna måste ta det ansvaret. Det gör man inom den seriösa djurparksvärlden. Och då lyckas man ibland så pass bra så det blir överskottsdjur. Man ser hela tiden till artens fortlevnad. Och vad gör man då när det är ett överskottsdjur? Jo, i vissa fall kan man klara det. Gorillor till exempel, där har man upprättat hangrupper med bara hanar. Men när det gäller giraffer så kan man inte sätta upp bara hangrupper, för de bråkar fortfarande med varandra. Och då kommer man till det där tragiska, men tyvärr nödvändiga, att man får ta bort även ett friskt djur. Men jag måste fråga, finns det ingen annan lösning än att man avlivar en giraff? Nej, det är det inte gör. Ja, men det fanns ju till exempel människor som erbjöd sig att ta hand om den här giraffen. Men skillnaden mellan våra små apor på Skansen akvariet, vi har aldrig de här problemen. För våra små apor är alltid väldigt ovanliga. Vi kan alltid skicka ut dem, för det är mycket lättare att göra en liten anläggning för små apor någonstans än djurpark. Men ska man plötsligt ta till sig giraffer som man inte haft tidigare, ska man bygga ett hus som är 9 meter högt och allt det där. Mm. Och naturligtvis, i alla sådana här sammanhang så poppar den naturligtvis upp räddare i nöden, och då tycker man ju så här, Köpenhamn hade ju kunnat klara sig alldeles utmärkt. Tack så hemskt mycket, vi skickade inte den parken. Men då är det sådana som inte är med i den här seriösa djurparksvärlden. En miljardär i Hollywood och djurparker runt omkring. Och tidigare har man faktiskt löst det på det sättet. I Tyskland för några år sedan så var det en grupp tigrar som skulle då vara för många. Och då naturligtvis dök det upp en djurpark, vi tar hand om dem, och så skickar man dem dit, allt var frid och fröjd. Ett år senare så satt de på en rysk cirkus och hoppade genom brinnande ringar. Så det kan vara ännu värre? Det är just därför som man har tagit beslutet att vi kan inte släppa ut djur till de parker som inte är med i det seriösa arbetet, som inte är med i Europeiska djurparksföreningen eller så även den svenska. För då dyker det kanske upp någon annanstans hux flux efter ett tag. Bytte vi fokus till varför Marius avlivades och obducerades på det här sättet? Ja, jag tror inte det skulle hänt i Sverige. Men danskarna har en helt annan syn på det mesta i tillvaron. Danskarna, de liksom, ja, vad fan, det är inte mer med det. I Sverige hade ingen djurpark gjort på det sättet, men det är inte första gången de gör så i Danmark. Men vad menar man med vinningen med det? Ja, vinningen är att... Är det värdigt för djuret, tänker jag? Alla djur obduceras. Alla djur som dör eller avlivas. Nej, men det gör man där. Och då menar man på, uppenbarligen menar man på så här, att det här är vad som sker. Varför ska det vara hemligt? Den hade obducerats under alla omständigheter. Och sen är det naturligtvis så att djur väcker oerhörda känslor. Jag kommer ihåg för flera år sedan när Hasse Alfredsson var Skansen-chef. Då gick han och funderade lite högt tillsammans med en journalist på Skansen att kanske skulle man visa gårdslakt, gammal traditionell gårdslakt i Skånegården, hur julgrisen slaktades. Och det var ju ett helsikes liv naturligtvis, fruktansvärt. Och hur kan han tänka så döda djur? Mm. Och så gick folk hem och åt upp sin fläskkotlett som kom från en dansk svinfabrik. Det blir lite ologiskt, men så är det. Mm. Vad tycker du? Att den skulle avlivas, tyvärr, är faktum. I Sverige hade vi inte obducerat den inför publik, men danskarna har det synsättet. Det är som sagt inte första gången de gör det. Och det brukar inte bli så stor dramatik i Danmark. Däremot utanför Danmark, där tycker man det är förskräckligt. Men vad tänker du om den här publiken som var där, där många var barn? Ja. Vad är liksom vinningen för dem? Alltså, lär vinningen är ju, sig någonting? Det är klart att de lär sig någonting. Sen släpade man ju inte dit små barn. Det var ju ingen överraskning när de kom dit. Utan de annonserade ut det här att de som var intresserade. Och vem tog dit barnen? Jo, det var väl lärarinnan eller föräldrarna som tyckte det här kan vara intressant. De tvingades ju inte dit. Mm. Vad är det? Den här har ju engagerat enormt under helgen, den här historien, på nätet. Och ja, så är det ju alltid. Varför blir det så, Jonas? Därför att det krävs minst 25 ihjälbombade barn i Syrien varje dag för att överväga en halvdränkt kattung. Djur väcker sådana oerhörda känslor. Det var hemskt när du säger sådär. Ja. Men så är det. Men det låter hemskt. Så är det. Titta på, i Afrika så dör en 500 000 små svarta barn av malaria varje år. Står det i tidningarna varje dag? Mm.
Det är någonting som vi struntar i, för det är ständigt pågående. Men djur väcker oerhörda känslor, på gott och ont. Tolkar jag dig rätt om det känns som att du tycker ändå att det är kanske lite väl mycket upprörda känslor över den här giraffen Marius? Ja, det är det faktiskt. För att tyvärr, även friska djur måste avlivas. Och det tycker folk är hemskt. Däremot vill alla människor ha ett friskt djur på sin tallrik. Mm. Det får sätta punkt för diskussionen om Marius. Tack så idag, Jonas. Tragiskt, tyvärr nödvändigt. Mm.